Kära besökare, ni har väl inte missat att ni har möjligheten att fylla i en museienkät. Svara på några frågor om ert besök och få en fribiljett som tack. Ni hittar museienkäterna vid entrén på plan 2 och vi uppskattar att få in era åsikter. Tack! Dear visitors, we hope you haven't missed the service that are currently available to you all by the entrance. Answer some questions about your visit to the museum and earn a free entrance for your next visit. Thank you!